Nu kör vi! Nu är det jul igen. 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 Och snö på alla taken. På skolan är det enda sektorn som är vaken. Uppe på sitt rum läser han den tjocka boken. Snart så blir han nog en ganska kloken. Nu är det jul igen. En massa jobb ska göras. Det dammas och fejas. Personalen får ej störas. Stefan springer runt och försöker alla styra. Hon viftar med sitt spö och det gör oss helt yra. Måns har så fullt upp, hon går snart i väggen. Inte undra på att hon längtar hem till ägen. Men i januari ska hon bli våran chef. Då kan hon rulla tummar och be oss skicka brev. Cissi har fått feeling, hon springer runt med staken. Och vi är väldigt glada att hon inte gör det naken. Alla håller handen när Cissi ska till kranen. Hon klättrar upp på stegen och håller sig i kranen. Gina blev vald till Lucia detta år. Stackars Helena P, nu fäller hon en tår. Helena drömmer om att en ljustona ha och att skrida fram över skolgården en dag. Natten går tunga fjäll. Marina lagar maten, hon gör vårt julebord. Hon lägger ner sin själ, hon gör den så god. Hon Henrik skottar snö, en himla massa snö. Inte undra på att Henrik vill ha tö. Nu vill vi på administration önska er en god jul och sätta stopp för denna ton. Tip tap, tippeli tap, nu är det slut på vår julrapp. God jul! Nu är det slut!